Personen har jobbat i 2 år i sträck med olika barnhem. Personen satsar sina egna pengar, bland annat i form av intäkter från sina spelningar, och går till olika barnhem. Personen uppmuntrar också olika individer och organisationer att satsa på barnens framtid. Personens bidrag i barnhemmet i form av mat, kläder och skolmaterial som böcker, pennor och med mera. Målet med Honjos kulturexport är att förstärka kulturutbyte mellan Sverige och Afrika. Och Honjo tycker att personen i frågan har uppfyllt alla kriterier för denna värdiga priset. Och våran pris går till Prince Charm. Välkommen nu på scen, Prince Charm. Varsågod. Tack så mycket. Jag har alltid drömt om att hjälpa barn som har det svårt och började 3 år tillbaka, och jag kommer att jobba med dem hela mitt liv. Tack för er stund.